Min buss går om en minut. Jag vaknade för 10 minuter sedan, men det är inga problem. Nu. Vänta på att Vilma ska sluta. Hej. Fångar om jag kastar den. Nu går det in bussnatt, Vilma. Där åker Vilma till jobbet. Jag ska tillbaka till banken nu. Här kommer min buss. Det är dags för ett litet möte vi har nere i vårt ungdomsarbete i Bankeryd som heter Deluxe. Vi ska vara där nere och fixa upp scenen. Jag kommer att hålla en talkshow. Så vi har väldigt mycket att fixa nu, så jag ska gå ner lite. Hallå vänner! Filip. Berätta för mig hur annorlunda den här scenen kommer se ut snart. Vi kommer typ vara så här, och sen så kommer det typ så här. Och så kommer det bara, så. Men sen, nytt för i år, så kommer vi också färg där uppe, så bara. Och galet. Sen, det kommer se ut som att vi är Snoop Dogg, och det kommer vara så mycket där. Oskar, tror du behöver mer växt där? All I have is my misery. Börjar ju lika något. Ingen hade en kärdans. Kan ni inte visa dansen? Åh, nu är din bebis. Har vi koll på läget? Här är vår scen. Djungelhörna.